Vad tycker ni om Feminista och Feministpartiet? Alltså jag tycker att vi riskerar en splittring. Feministisk heter det. Tack feministisk. Ja. Eller hur Annika, det har vi ju kommit överens om. Att vi skulle vara... Vad pratar du om? Men vi pratade om det här innan programmet, Annika. Nej, jag sa så här, jag sa att vi skulle hålla med mig. Jag kan engagera mig i det feministiska. Nej. Hon är gravid! Så. Det är det jag alltid har sagt. Feminismen är en suverän ideologi. Det är kärringarna jag inte tål.